Det är otroligt kul att följa er senaste platta. Den har ju tagits emot otroligt väl. Cave World släpptes i juli. Sebastian, du har sagt att ett centralt tema är människans förfall och hur det känns som att civilisationen håller på att gå tillbaka i utvecklingen. Mm. Vad tänker du? Ja, men du vet, det är liksom, ja, det är mycket, ja, faktaresistens idag och mycket. Mycket liksom, ja, folk tror knappt på vetenskap längre, och sen är det liksom, vi har en höger nationalistisk regering, och det är liksom, ja, det är som 30-talet igen. Jag tycker att allt går lite bakåt. De kanske inte skulle hålla med. Nej. Om att de är högernationalistiska, men...